några gratisalternativ till kända betalprogram? Låt oss ta reda på det. Hej allesammans! Roger här. I mitt förra klipp nämnde jag att det finns gratis alternativ till många kända program i Windows. Många sådana gratisalternativ finns både för PC och Mac, och vissa fungerar även för moderna mobiltelefoner. Klicka på kapitlen nere i beskrivningen eller bland kommentarerna för att snabbt komma till något särskilt du är intresserad av. Okej? Då kör vi! Oavsett om du har en mobil eller dator behöver nästan alla idag något sätt att navigera det stora vida nätet. Brave är för de som vill ha en snabb internetupplevelse och samtidigt slippa irriterande reklam. Webbläsarens affärsmodell är att visa riktad reklam i utbetalning mot kryptovaluta. Men om du inte bryr dig om sånt går det enkelt att ta bort. Undvik bara triangelsymbolen i fortsättningen. Brave är kompatibelt med Chrome-tillägg, om du vill ha några. Detta är möjligt på grund av att Brave är baserat på Chromium, som i sin tur baseras på Chrome. Är internetsäkerhet viktigare för dig rekommenderar jag istället LibreWolf. Den kommer också med en reklamblockerare förinstallerad. LibreWolf bygger på webbläsaren Firefox, men här har all telemetri tagits bort och säkerhetsaspekterna kommer förinställda. Till exempel så glömmer LibreWolf din historik när du öppnar webbläsaren på nytt, om du inte sparar hemsidor som bokmärken eller på något annat sätt ändrar i inställningarna. LibreWolf startar dessutom alltid med ett mindre fönster, eftersom vissa hemsidor försöker identifiera dig bland annat med hur stor din skärm är, vilket är enkelt att ta reda på om webbläsaren startar i sitt förstorade läge, eller om du är på en mobiltelefon. Om du inte förstod det jag sa nyss så kan du tänka så här. Använd Brave om du ska vara inloggad på konton och använd LibreWolf när du ska söka runt på nätet eller när du ska betala räkningar. En annan fördel med LibreWolf är att du kan läsa och skriva pdf-filer direkt i webbläsaren. Du kan göra samma sak i Brave, men eftersom jag väljer att ha tillägget Dark Reader som standard i den webbläsaren blir det lite konstigt när jag ska försöka redigera pdf-er där. LibreOffice är ett kontorspaket där du enkelt kan skapa dokument, kalkylblad eller visuella presentationer. Det finns till och med ett ritprogram som dessutom är rätt bra på att extrahera och redigera delar av pdf-filer. LibreOffice går även att skräddarsys så det känns mer som den moderna versionen av Microsoft Office. Använder du dock Microsoft Office-dokument i stor utsträckning, till exempel på grund av jobb eller skola, rekommenderar jag istället programmet OnlyOffice. Det liknar mer Microsoft Office vid start, och här blir det oftast mindre strul om du ska göra ändringar i ett Office-dokument och sen skicka det vidare till en kollega eller student. Dock är min erfarenhet av OnlyOffice att eftersom det efterliknar Microsoft Office så mycket, innebär det också att programmet är långsammare i jämförelse med LibreOffice. Men välj det program som passar dig bäst. Behöver du dela med dig av filer via internet på ett säkert sätt ska du kolla in Nextcloud. Med den molntjänsten kan du skapa ett konto med gratis lagringsutrymme som någon annan står för. Vill du inte anförtro någon med din data kan du skapa en egen server med Nextcloud. Du kan även koppla Nextcloud med e-post, skriva dokument i realtid med andra, med mera. Om du vill ha en och samma plats för att göra de mesta sakerna du vill göra tillsammans med folk som du har ett gemensamt mål att utföra med, över nätet. Vill du videosamtala med folk privat rekommenderar jag dock Jitsi. Det finns både som program och via webbläsare. Fördelen med Jitsi är att det är lätt att koppla en dator eller mobiltelefon till ett och samma videosamtal. När ett samtal är igång rekommenderar jag att du sätter ett lösenord så att ingen utomstående kan komma in i samtalet av misstag. Behöver du dock kunna se någon annans skärm är Rustic ett bättre program. Här kopplar ni till varandras skärmar och programmet tillåter även att ni kan göra saker på den andres skärm, vilket är väldigt händigt om du ska hjälpa eller behöver hjälp och ni inte befinner er i samma fysiska rum. Vad skulle du säga om jag berättar för dig att du behöver bara komma ihåg 3 lösenord för resten av ditt liv? Med KeePass XC är detta möjligt. Här kan du samla dina lösenord på ett och samma ställe lokalt, utan att någon utomstående får tillgång till dem. Du kommer åt alla dina sparade lösenord med hjälp av ett lösenord, vilket innebär att det är superviktigt att det lösenordet både är långt, säkert och att du kommer ihåg det. Från ett IT-perspektiv rekommenderas du att ändra på dina lösenord en gång varannan månad. Så även om du bara behöver komma ihåg 3 lösenord resten av ditt liv så innebär det inte nödvändigtvis att det är 3 samma lösenord du ska komma ihåg. Med KeePass XC kan du dock enkelt skapa nya lösenord som är både långa och säkra. Du väljer vilka regler som lösenordet ska ha när det skapas med några enkla klick.
Alla dina lösenord i KeePassXC sparas som en krypterad lösenordsfil som du endast kan öppna med program som stödjer filformatet. Och det förutsätter också att du kan lösenordet för att öppna det som det skyddar. Här kommer det tips när du ska skapa ett lösenord som du behöver komma ihåg. Välj en mening från en bok, tv-serie eller låttext du tycker om. Då blir det dessutom både långt och säkert. De övriga 2 lösenorden du behöver kunna för resten av ditt liv låter jag dig själv få bestämma. Om det nu är till jobb, en pinkod till din mobil eller liknande. Behöver du titta på film lokalt rekommenderar jag VLC. Programmet har funnits sedan slutet av 90-talet och det är således väldigt stabilt. VLC fungerar också som CD, DVD eller Blu-ray-spelare. Vill du ändra på hur VLC fungerar går det att justera, men vill du ha en så enkel videospelare som möjligt kan du prova MPV istället. Vill du ha ett separat program för att spela musik rekommenderar jag Strawberry. Strawberry är bra på att organisera om du har många ljudfiler, till exempel ett musikbibliotek. Och det går även att synka din gamla iPod med programmet om du behöver föra över mediafiler till den enheten. Äger du inte så mycket musik, kolla in Nuclear. Det liknar Spotify, men är gratis, utan reklam och hämtar musik och poddradio från olika källor. För er som tänker, men Spotify är ju gratis, så ska du veta att även om du inte betalar med pengar så betalar du med din data. Alltså, vad du lyssnar på och dina spellistor, de lagras. Och vad du gillar är värt mycket pengar, speciellt för företag som vill sälja dig produkter eller reklam till dig. Sånt sker dock inte i Nuclear. Är du orolig hur stora företag spårar och lagrar din data via sociala medier kan du pröva öppna alternativ som Mastodon. Det liknar Twitter, men här skapar du ett konto med ett huvudintresse som du delar med andra. Alla som delar ditt intresse kan du se via en separat tidslinje. Du kan samtidigt följa och kommunicera med vem som helst som har ett Mastodon-konto. Är du mer av en Instagram-typ så är Pixelfed ett bra alternativ. Älskar du hur Facebook ser ut rekommenderar jag Diaspora. Och är du en videokreatör finns Odyssey och Peertube. Om du gillar Facebook, Twitter, Instagram, WhatsApp, Telegram eller alternativen jag nämnde nyss, men vill ha alla dina konton samlade under en och samma app, ska du spana in Element. Här kan du koppla samman alla dina kontakter från olika nätverk och prata med dem. Fast du kommer inte kunna koppla ihop dem och ha ett gemensamt samtal med dem om de sitter på olika plattformar. Så du kommer kunna chatta med dem, men inte nödvändigtvis kunna ladda upp bilder, video, ljudklipp och så vidare. Såvida inte du har dem sparade på något annat sätt över nätet och sen dela det till dem som en länk. Ska du spela in och redigera ljud är Audacity en bra start. Programmet jobbar destruktivt, det vill säga om du till exempel lägger till en effekt så ändrar det ljudfilen direkt. Vilket innebär att innan du gör någon förändring i Audacity bör du ha dina ljudfiler säkerhetskopierade. Om detta arbetssätt inte tilltalar dig, testa Ardour. Det är ett icke-destruktivt program, så du kan pröva, flytta och ändra ljudet utan att ändra på själva originalfilerna. Både Audacity och Ardour har sina för- och nackdelar. I och med att Audacity ändrar på filerna direkt kräver det mindre resurser när du spelar filerna. Men Ardour har en brantare inlärningskurva i och med att ha så många olika val. Jag använder Audacity för att spela in ljudet till mina videoklipp och jag använder Ardour när jag ska spela in och mixa musik. För att spela in en skärm eller du ska ha direktsändning över nätet på något sätt är OBS Studio mer än lämpligt för uppgiften. OBS har många inställningar, så det är bra att kolla vad andra personer rekommenderar beroende på vad du vill göra och sen ställa in programmet utifrån det. Ska du redigera videoklipp är Canon Live mitt förstahandsval. Alla klipp jag skapar till mina sociala plattformar använder jag mig till exempel av Canon Live. Behöver du dock omvandla en videofil till ett annat format föreslår jag programmet Handbrake istället. Och är du mera för datoranimation, då ska du spana in programmet Blender. Ska du hålla på med bilder är GNU Image Manipulator Program, förkortat GIMP, ett bra alternativ. GIMP är väldigt kraftfullt, men många jag känner underskattar programmet eller känner inte till det. Du kan redigera digitala foton eller andra bilder eller skapa nya från grunden. Men ska du syssla med vektorgrafik, pröva Inkscape istället. Och är du en digital konstnär kan krita kanske tilltala dig mer.
Och håller du bara på med fotografering och behöver kunna sortera eller bearbeta dina foton är Darktable troligen lämpligare. Ett program som faller lite mellan bild- och textredigering är Scribus. Där kan du se hur en bok, nyhetsartikel, affisch eller liknande ska se ut innan du publicerar eller skriver ut det. Alla de här programmen jag nämnt bör täcka de flesta vardagsbehov. Men det kommer säkert finnas folk som säger saker i stil med "Kom igen Roger, GIMP kan inte ersätta Photoshop." Eller "Du kan inte använda Adobe professionellt." Och så vidare. Till er skulle jag vilja säga, det är en fråga om perspektiv och vilja att pröva nya saker. Jag har sett folk som jobbar professionellt med dessa program. Länkar till dem finns nere i beskrivningen förresten, tillsammans med alla programmen jag nämnt. Saken är att när folk använt ett program länge tenderar de att jämföra det de själva är vana vid med allt annat. Och så blir de frustrerade när saker och ting inte fungerar exakt som de föreställer sig. Men tänk efter. Hur många timmar har du spenderat i det programmet? Och hur många timmar har du spenderat i det nya? Det innebär inte nödvändigtvis att du behöver spendera lika många timmar i ett nytt program. Många saker du lärt dig går att överföra när du ska lära dig något nytt. Tänk så här istället. Programmen som presenteras i detta klipp är alternativ. De är inte kopior av betalprogram och det kommer de aldrig heller att vara. Såvida de inte uttryckligen säger annat. Älskar du att använda ett visst sorts program? Fortsätt med det. Men är du nyfiken på att pröva nya saker eller ska börja helt från noll med något, så kan ett gratisalternativ vara tilltalande på olika sätt. Det du betalar med är tiden att lära dig hur du ska använda programmet. Och till er som använt Photoshop väldigt mycket kan jag rekommendera PhotoGimp. Det är en förgrening av GIMP som till viss del härmar Photoshop-upplevelsen och är till för de som vill ha en lättare övergång till GIMP om du har använt Photoshop tidigare. Om du sett så här långt får jag ta och gratulera. Grattis! Har du inte hittat ett gratisprogram utifrån dina behov ännu rekommenderar jag sidan alternative2.net. Här skriver du ner ett välkänt program och sidan plockar fram gratisalternativ som folk röstat fram. Nästa video kommer handla om Linux, ett gratis operativsystem som kan ersätta Mac eller Windows. Och tyckte du om den här videon? Gilla och dela den. Följ kanalen för att få veta när framtida videor släpps. Och har du något favoritprogram som är gratis? Dela gärna med dig nere i kommentarerna i så fall. Tills vi ses igen. Roger över. Roger ut.